Ja, hej allihopa. Idag är det söndag 19 mars 2023. Och den här videon kommer bli lite annorlunda till skillnad från mina tidigare. Faktiskt, vänta jag ska bara flytta på telefon. Så. Jo, den här videon kommer bli lite mer annorlunda jämfört med mina tidigare videor. För er som kollar på kanalen vet ju vad jag pratar om. Att jag brukar göra lite annorlunda videor jämfört med vad den här kommer bli. Men för att komma till saken, den här videon ska bli en challenge-video faktiskt. Jag fick en ask med lite så olika jelly beans med olika smaker och det är chili på dem. Det är cayenne, Carolina Reaper, habanero, ja, lite olika starka liksom. Om ni undrar varför jag håller på och sväljer hela tiden så försökte jag göra en video, eller försökte, jag skulle göra en video men det vart lite fel i filmningen och lite skit. Så jag tar om den. Så om ni undrar varför näsan rinner och jag sväljer hela tiden så är det för att jag nyss har tagit en sån här chilgodis. Men nog babblat. Nu ska vi se här. Så här ser den ut alltså. En ask med lite olika chilgodisar liksom, om ni ser. Jo, det tror jag. Ja, här så ser den ut i alla fall då. Men ska vi se. Och som sagt, det är ju olika sorter i den här och grejen är att man ska inte se vad det är. Men det blir inte så jävla svårt för min del, för jag ser inte, så det är bara att ta en. Vi ser här då. Vi ser vad vi får. Det vet jag inte. Att jag lägger er här så länge. Så. Ska vi se här. Här har jag en godis som ni ser. Jag vet inte vad det är för något, men det ska vi ta reda på tillsammans. Nu kör vi. Ja. Den här smakar så här lite, vad heter det? Vad heter de här som man får med kebabpizza och rulla och sånt? Feffaroni. Smakar nästan lite som den. Men jag vet inte vad det är för något. Ja. Nej, men det är precis som feffaroni. Samma smak. Inte så jättestark. Ja. Nej, men jag älskar feffaroni. Det är så jävla gott. Ja. Ja, det var väl... Förlåt, den här videon. Men vi får se när vi hörs nästa gång. Och tills dess så får ni ha det superbäst. Så hörs vi. Och glöm inte bort att gilla, dela, prenumerera och kommentera. Om ni vill se fler sådana här videor. Eller om det är något annat ni undrar. Nu ska jag låta det här härda ut. Men som sagt, vi hörs nästa gång. Och glöm inte att... Lägg en kommentar om ni vill se fler sådana här videor eller vad som helst. Så hörs vi. Ha det bra.